Att ge sig ut på sjön och glida med vinden helt ljudlöst är något som alla borde få uppleva. Segling är en sport som lockar alla typer av människor, och på frågan varför man ska börja finns lika många svar som seglare. Det är nog att det är som ett äventyr hela tiden, att man åker till olika ställen och så. Jag längtar väldigt mycket efter att börja segla. Mina egna barn har gått i seglarskola och varit med i kappseglingar. Jag tycker att segling är en sport som passar väldigt bra för hela familjen, stora och små, och man kan göra det tillsammans. Och just det här med att segla med föräldrar tillsammans med barnen i samma klubb känns som något väldigt bra. Segling är verkligen någonting för hela familjen. För alla är med, alla behövs. Man umgås med andra familjer och man har vansinnigt roligt ihop. Det bästa med segling är att jag får helt och hållet koncentrera på något annat än det jag gör på jobbet eller hemma. Man kommer hit en måndagkväll och så får man ha jättekul. Och alla andra tankar släpper om man är bara med här och seglar. Svenska Seglarförbundets ambition är att ta fram Sveriges bästa seglarskolor. Ledorden har alltid varit kvalitet, trygghet och en stor portion glädje. Vad är det då som gör en bra seglarskola? Vi försöker ju arbeta väldigt individualiserat, så att vi försöker se varje elev. Vi har ju då en utbildningsgaranti som innebär att om du inte har lärt dig segla och inte når upp till de kursmål som är uppsatta ifrån Seglarförbundets sida, då har vi ett krav på oss ifrån Seglarförbundet att erbjuda en kompensationsundervisning. Min brorsa gick på den här skolan och då tänkte jag också börja här, för att jag tyckte det var roligt att titta på honom och det var bra lärare också. Ja, när jag var tre år gammal så byggde min far en optimistjolle i källaren. Och den här optimistjollen var med oss nästan på alla semestrar och runt om i Sverige och runt om i Europa. Så jag blev introducerad och inspirerad i väldigt tidig ålder. Tryggheten är ju också på något sätt central när man lär sig segla. Många tycker det är lite läskigt och det är en ny miljö. Då har vi ju våra instruktörer, våra utbildade instruktörer som är duktiga. De blir duktiga på det de gör. Seglarförbundet har ju satsat ganska stort på just säkerhet och trygghet i seglarskolan. Det är ju en viktig del i instruktörsutbildningen. Ja, jag kommer nog fortsätta med segling. Ett första steg mot att lära sig segla är alltså en bra utbildning. Ta kontakt med Svenska Seglarförbundet och ta reda på var din närmaste seglarskola finns. Segling är något för alla.